Tja allihopa och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Hoppas att det är skitbra med dig som har tittat in. Med mig är det sådär fortfarande. Jag har ju som sagt det där bältet med små rosor kvar då. Så att det gör inte så jätteont längre just utslagen. Men däremot så är jag ju sjukt seg. Jag vet inte vad det är med mig. Alltså jag har ingen energi överhuvudtaget. Så att jag var inne i Linköping snabbis idag och hämtade min bil bara för att den har varit på service. Och det räckte alltså. Det kändes typ som att jag hade städat lägenheten. Jag hade gymmat och allting efter det typ. Men jag har inte gjort det. Så att jag har legat större delen av den här dagen på soffan. Det är därför jag kanske ser lite vissen ut och så vidare. Men idag tänkte jag i alla fall att jag skulle svara på lite frågor som jag sa i förra videon. Och jag har tagit med lite frågor på mobilen där jag har printat lite från kommentarsfältet. Jag kommer blanda lite om, jag kommer prata lite om det här ämnet som jag har varit inne på nu med drogerna och allting. Och jag kommer även svara på andra frågor. Det är så den här videon kommer bli helt enkelt. Så vi kör på tycker jag, vi kör på. Nu ska vi se här. Första frågan. En fråga bara, fick du trappa ner med tabletterna under avgiftningen? Svar nej, jag fick inte någon nedtrappning överhuvudtaget. Jag frågade även där, gjorde jag på lördagen där då. När jag vaknade upp ifall de körde någon nedtrappning just när man har tagit mycket hexanol. För att jag hade googlat mycket innan jag lades in då. Att det kunde vara farligt när man hade tagit just den mängden jag hade kört. Jag mådde som sagt jävligt dåligt. Jag kände att jag mådde illa, hade ont i kroppen och allting. Så jag tänkte shit, jag kommer få krampanfall och skit. För det är där jag hade läst om man kunde få. Men de har slutat att trappa ner just när de har tagit mycket hexanol då, för att det är tydligen inte så farligt som det står på internet, utan man, det är bara att rida ut det. Det är några dagar av smärta och att man mår illa och det där abstinensen, men sen släpper det. Abstinensen finns ju fortfarande kvar. Det finns ju dagar fortfarande jag känner mig sjukt sugen och får ett sug efter benzo, samma sak haschet. Men det sitter ju psykiskt nu, men det fysiska brukar sitta i 1 till 2 månader, max. Ja, det beror lite på, det är väldigt individuellt kan jag tänka mig. Men för mig satt det ju så. Och när jag fick abstinens just fysiskt, då var jag verkligen svettig. Pulsen gick upp på mig mycket. Och det var väldigt intensivt, i cirka 20 minuter till en timme. Men när de tillfällena kom, då var det bara bita i fingret, alltså gå ut och gå och göra annat, ringa någon typ som du kan prata med och så vidare. Det var det jag kunde få göra helt enkelt, men jag har lärt mig leva lite med abstinens just nu, just psykiskt, men det är klart det är jobbigt fortfarande. Okej, när vi ändå är inne på hexanolspåret så har jag fått en fråga här. Hur många milligram per dag käkade du om det var stavar eller blåbär? Stavar käkar jag inte. Jag har ju självklart testat stavar och kört stavar med, men inte under den här perioden. Då körde jag serbiska hexanol, alltså Kosal, jag vet inte om man uttalar. Men det är 1 milligrammare, små blåa tabletter. Och de är inte lika starka. Men till början käkade jag som sagt 2-4 om dagen. Sen var det 10, sen var det 20, sen var det 30. Och sista veckan, kanske 2 veckorna, jag kommer inte riktigt ihåg. Men då slängde jag in mig mellan 40-50 stycken om dagen, så jag låg ungefär på 40 milligram om dagen. Så att det var inget kul när man skulle gå av skiten, som sagt. Det var en ganska kraftig avtändning. Och det som är farligt när du ligger på så höga doser som jag gjorde, det är som jag nämnde i första videon, det är att om jag hade tagit någon annan drog i kombination med allt det som jag hade i mitt blod eller min kropp så att säga, det hade räckt med att jag hade tagit kanske lite morfin eller något dylikt. Då hade ju liksom hjärtat kunnat sluta slå direkt. För att när du har tagit så mycket benzo, du är så avslappnad. Så att hjärtat hade väl förmodligen bara slutat slå på mig. Så jag är väldigt glad att jag ändå var ganska isolerad här i min lägenhet under den här tiden. Och inte var ute och röjde så mycket. Jag var ju ute lite var jag, men jag hade ändå människor i min närhet som förstod att Jakob måste landa nu, så jag hade en hel del människor som ändå kom upp hit och försökte ta hand om mig och även mata mig, för att jag åt ju väldigt dåligt under tiden som ni såg på bilden, och jag gick ju ner till 78 kilo gjorde jag. Så att jag är glad att jag hade så mycket människor runt omkring mig som brydde sig, för annars hade det ju kunnat gå mycket värre. Okej, då kör vi nästa fråga. Vad var det som gjorde att du testade första gången? Alltså, vad ska jag säga, det är väl som alla andra säger, att det är väl när man är en grupp killar, när man är... Jag var 15 år när jag testade en drog första gången och det var hasch då. Det är väl det där grupptrycket antar jag, eller... Jag ville ju testa själv, så jag ska inte skylla på att jag hade grupptrycket alla runt omkring. Men jag var ju intresserad av att testa själv, så jag ska inte skylla på någon annan. Det är fel att göra det där. Nej, men det var väl att det var intressant liksom att se hur man vart. Jag kommer ta med lite andra frågor förutom drogsnack i den här videon också, så att det blir lite varierande.
Vart köper du dina kläder? Har jag fått en fråga här. Och jag köper mina kläder oftast på Jack & Jones, Kubus, Carlings eller H&M. Det är väl typ de ställena jag köper kläder ifrån. Det är sällan, eller typ aldrig, jag köper kläder på internet. För att jag är ganska kort, jag är ganska bredaxlad och jeans och sånt där, det kan inte jag köpa på internet för det är ren chansning för mig. Så att jag måste alltid se kläderna på plats när jag köper dem. Det är någon tvångstanke jag har. Så att det är där jag köper mina kläder. Jag kan även köpa kläder på Gant ibland. Jag köper även Ralph Lauren ibland. Men jag är ju ingen sån snubbe som går runt med märkeskläder. Just jag gillar att ha lite streetstil. Som ni ser de här byxorna. Med så här och den här tröjan. Det här är allt jag har på mig nu är från Jack & Jones. Och jag diggar den stilen jag helt enkelt. Jag tycker jag klär i den stilen. Och det är en som frågar hur jag mår för tillfället här. Och ja, jag mår bra för tillfället. Jag är förutom det där bältet då. Men annars mår jag bra faktiskt. Det finns stunder vissa dagar man kan bli ganska nedstämd. För att just vardagen har ju förändrats väldigt mycket för mig. Det har ju blivit så att man har blivit ganska ensam. Nu när man har hoppat av allt. Och det är någonting jag måste leva med och lära mig vara också. För att jag har typ aldrig varit ensam i mitt liv. Så att det är bara nyttigt för mig. Och vara ensam och ta en funderare liksom på vad jag vill göra och allt det där då. Så att, ja, men det finns tillfällen jag kan må dåligt om dagarna och tänka lite på vad jag gjort och så vidare under den tiden jag var påverkad. Men samtidigt så känns det som att jag växer som människa genom att vara ensam liksom och jag börjar ta lite mer ansvar och ja, det är ganska mycket som har förändrats i mitt liv helt enkelt. Så att, en till fråga om just droger här då. Hur mycket pengar har du lagt på droger? Woo. Den här frågan är ganska intressant. Jag räknade faktiskt ut i den värsta perioden jag var i då, nu i slutet, sista månaderna. Så kostade mina droger ungefär 3000 i veckan för mig. Och ni får tänka på att de drogerna jag håller på med är inte så jättedyra om man kanske hade missbrukat kokain och så vidare. För det är ju mycket, mycket dyrare. Men 3000 i veckan kostade mitt cannabis- och bensomissbruk. Så att det blir ungefär 12 000 i månaden och då kan ni tänka er hur ansträngd min ekonomi vart. Jag hade ju ändå ett kapital, jag hade tjänat lite från YouTube och så vidare som jag hade sparat. Men samtidigt så jobbar jag ju bara på en vanlig industri så att det där kapitalet åkte i botten ganska snabbt. Men det är ganska dyrt att ha ett missbruk, det är jävligt dyrt för att det är som sagt en kamp om att få droger varje dag och det är inte direkt som att vara sockerberoende och liksom och tänka att fan jag har inte råd att köpa ett Pringlesrör och en cola idag. Det är inte samma sak, det är långt ifrån samma sak så att ja, det kostar enormt mycket pengar. Det sliter på din hälsa, det sliter på ditt psyke, det är bara problem, du gör det bara osams med folk. Så alla ni som tittar på den här videon, don't do drugs. Hur känns det att inte varit så aktiv på YouTube längre? Saknar du tiden eller tycker du det är skönt? Det är både och. Det är klart att jag saknar tiden jag och Krille körde YouTube typ hela tiden ihop. Vi postade videos typ varannan dag. Vi gjorde lite sketcher och sånt där. Där måste jag säga var den bästa tiden på hela min YouTube-karriär eller vad man ska säga då. Där tyckte jag var extremt kul för då liksom brann man verkligen för att göra videos. Men sen kom ju som sagt den där stressen och alla droger i bilden och allting förändrades. Men jag måste ändå säga det att den här tiden jag varit borta från YouTube har ju bara varit nyttig för mig. Men nu har jag lärt mig att hantera det där mycket bättre. Nu vet jag liksom när jag kan sätta mig och göra en video. Jag vet liksom vad jag kan göra för att hålla mig mindre stressad. Förut var det ganska stressigt. Man skulle jobba, man skulle försöka träna, man skulle åka in till Mjölby till Krille och spela in en video. Eller han skulle komma hit, man skulle redigera videon. Videon skulle vara uppe innan klockan 8 på kvällen. Det var ganska kämpigt vart det. Och Krille klarar ju av det för att Krille är en sån människa. Han har mycket, mycket mer energi normalt än vad jag har. Det märker ni i hans videos hur han pratar. Alltså det är ju helt, helt galet hur han kan prata. Men jag är ju en mycket lugnare människa än vad Krille är. Så det var ju där det krockade lite. Och nu krockar det ganska mycket om vi skulle göra videos ihop. För att han jobbar kväll varje dag och jag jobbar dag varje dag. Och på helgerna har jag liksom mitt liv. Jag vill inte liksom sitta och spendera all min lediga tid på att göra YouTube. Det är klart jag vill göra det där med, men jag har annat i livet jag vill prioritera som jag tycker är faktiskt viktigare för mig just nu. Så att vi krockar, men vi hoppas att någon dag att vi kan finna tid igen och försöka göra lite videos. Så det är självklart att jag kommer gästa någon tid och då på Bröderna Berg, det kommer jag göra. Men större delen av tiden jag kommer lägga på videos kommer vara på den här kanalen. Och jag ska försöka i alla fall göra minst 2 videos i veckan, har jag sagt till mig själv nu till början.
Och sen får vi se lite hur det utvecklas. Jag tar med det här. Jag är egentligen inte så sugen på att prata om det här, men det är så många som frågar och det är så många som undrar. Så att jag tar med det här ändå. Det är ganska många som har frågat varför jag och Jocke inte har någon kontakt. Och det ligger till så här att jag kan inte riktigt svara på varför vi inte har någon kontakt. Men att jag har gjort fel mot han och han har gjort fel mot mig. Så är det. Man är två om en kontakt. Det är inte bara jag som har gjort fel, utan han har gjort fel mot mig med. Och mer behöver jag inte gå in på liksom. Men det är så det ligger till i alla fall. Har du någon tagit anabola och vad är dina åsikter om det? Nej, jag har faktiskt aldrig testat steroider. Och det är väldigt märkligt att jag inte gjort det med tanke på att jag har drogat. Och jag har tagit och testat en hel del andra droger i mitt liv. Men steroider har jag aldrig testat faktiskt. För att jag har haft ganska stor respekt för det. Just det där med ja, hur Leonardo ska funka och... Ja men alltså, det, nej jag känner att jag inte behövt det, för jag har ju fått ganska bra resultat utan, jag har blivit ganska stark, jag har blivit ganska stor. Men det är klart att jag varit inne på det där spåret när man var väldigt, väldigt träningsintresserad. När man, alltså du vet de första 2-3 åren där, du vet man, det enda som fanns i huvudet det var en skivsång, en vikt typ som fanns i huvudet. Då kan jag erkänna att jag var ganska intresserad och jag läste mycket om steroider och grejer, men jag har aldrig testat, det har jag inte gjort. Hur många år skiljer det sig mellan dig och din flickvän? Min flickvän Sofia är 25 och jag är 28, så att det skiljer 3 år emellan oss gör det. Då tar vi sista frågan, för som sagt, det tar som tid för mig att ladda upp den här videon och jag vill att den här videon ska komma upp ikväll. Men ställ lite mer frågor i kommentarsfältet så kommer jag göra en ytterligare sån här video i framtiden. Alltså inte kanske just nästa video, men i någon kommande video. Är du rädd för att falla tillbaka igen? Alltså till ett drogmissbruk menar hon då. Ja, det är jag absolut. Det är klart jag är där. Jag är väldigt rädd för det, för att skulle det hända så förlorar jag en hel del i min närhet och jag förlorar en hel del respekt. Nu när jag har gått ut med allting med att ge följare så skulle jag ju tappa respekten av alla er följare. Och det är därför jag gick ut med allting med, för att jag stänger ytterligare en dörr för mig nu. Att jag inte ska kunna gå tillbaka. Samtidigt att jag går och pissar 2 dagar i veckan frivilligt och jag går och pratar med henne en gång i veckan frivilligt. Så att jag gör allting i min makt för att jag inte ska falla tillbaka. Och som sagt, jag har fallit tillbaka 2-3 gånger innan, så att jag har min inställning nu. Jag vet vad jag ska göra nu och jag har varit där. Jag vet vad droger ger liksom, så att det är ganska minimal risk att jag faller tillbaka. Är det. Och jag hoppas att jag aldrig gör det. Men tack för att ni tittar på den här videon och glöm inte att prenumerera om ni är nya på kanalen och släng gärna en like på gilla-knappen så blir Jakob extra glad. Men ta hand om er och ha det bäst, så ses vi i nästa video. Puss puss!